Företagaren och tv-profilen Leif-Ivan Karlsson har tidigare misstänkts för olaga hot. Förra helgen satt han anhållen misstänkt för olaga hot mot en tidigare anställd. Men under måndagen sattes han på fri fot. Men misstankarna kvarstår. Då kommenterade han det så här. Det var att De hade inte nog med kött på benen, för jag hade ju inte hotat honom. Men det här är inte första gången som Leif-Ivan Karlsson hamnar i konflikt med sina anställda. Facket bekräftar en incident som ska ha skett sommaren 2016 då en servitris som arbetade på en båt som ägdes av Leif-Ivan Karlsson ska ha vägrat servera honom alkohol då han enligt henne var för brusad. Leif-Ivan Karlsson ska då ha hotat med att kasta henne över bord. Kvinnan fick en summa pengar i en överenskommelse och slutade sedan jobba på båten. Karlsson nekar till brottet. En annan tidigare anställd säger att Leif-Ivan Karlsson ska ha hotat och skällt ut personal på båten. Leif-Ivan Karlsson har tidigare berättat om hans missnöje med personal ombord på båten, och att han på grund av det försatte bolaget i konkurs. Kvisten tas upp i Stockholms tingsrätt den 28 maj.